Ja, tack för det Patrik. Och framförallt så finns Dwight Peters i vinnarcirkeln. Vad fin hon var. Ja, riktigt. När jag kvalade hästen kändes det riktigt fint redan. Men vi har tagit lugnt lite efter kvalen och så jobbat framåt till den här loppen. Liksom. Och vi hade bra spår liksom, från springspår och kom bra tillledning. Men hästen kändes riktigt fint och nej, hon rundade här riktigt lätt. Ja, och sista biten över upploppet ser väldigt förnuftig ut. Ja, exakt. Och kommer över mål liksom, med mycket kraft kvar också. Så det, jag tycker det är en rejält häst om hon utvecklar på den här sätten. Och hon tar loppen i bra sätt, liksom, tycker jag att hon kan komma långt. Ja, en spännande vår helt enkelt. Ja, exakt. Ja. Du, en spännande kväll också. Hakirami i sista avdelningen. Kan du komma tillbaka till dina säcken då, tror du? Ja, han är tyvärr struken. Ja, så var det. Förlåt. Ja, då kommer du inte tillbaka då i alla fall. Ja, det är inte med den där. Nej, kanske med någon annan, men nej, ja, inte med den. Nej, okej. Okay. Då säger vi grattis. Tackar. Tack.